Hej, jag heter Daniel Branting och jag kommer undervisa i den här kursen. Ni kommer lära er ett program ifrån grunden, ett så kallat DAW, Digital Audio Workstation. I det här programmet ska man jobba med loopar, syntar, beats och mixa, med mera. Undervisningen kommer vara i grupp, men det kommer vara inslag av enskilda uppgifter. Mellan lektionerna så kommer ni få hemuppgifter som ni ska göra. Har du ett musikintresse som kanske mer handlar om att du vill skapa, producera musik och vara kreativ än att fördjupa dig i ett instrument? Då är det här kursen för dig. Jag hoppas vi ses. Ha det gott! Om du vill ansöka eller vill få mer information om det här ämnet, då ska du kolla in på Kulturskolans hemsida.